Det som är så unikt och speciellt med termmedicin är bredden av de patienterna som kommer upp till avdelningarna från akutmottagningen. Det kan vara diagnoser som man har stött på förut och även oklara diagnoser där man får ett tillfälle att lära sig mycket nytt som är då spännande då man utvecklas i sin yrkesroll. Jag tycker det är bra att jobba här på internmedicin på grund av att det finns ju möjlighet att utveckla sig karriärmässigt samtidigt som man har en fot kvar i det kliniska arbetet också. Jag trivs väldigt bra att jobba på internmedicin därför det ger mig den unika möjlighet att dela med mig min långa erfarenhet till de nya sjuksköterska och det kommer att göra dem trygga i deras yrkesroll. Som nyexad sjuksköterska på internmedicin tycker jag att det är jätteroligt. Man lär sig jättemycket nytt hela tiden och man får också jättemycket stöttning av sina kollegor. Alla frågor är okej, vilket då ger en trygghet för mig som nyexad sjuksköterska att utvecklas och jag känner mig säker i min roll.